hörs ju nerifrån. Vart är folket? Kom, det finns en genomgång. Eller vi kommer. Får vi plats? Nej, det ser tråkigt ut. Ni får åka nog också, tar jag det där på. Ja, det kanske är bättre. Häng med. Var ska du? Högst upp. Högst upp. Jag tar näst högst. Oj, en ny sorts film. Ja, det är det. Rolig stockknapp ändå. Faktiskt. Ingen notisknapp längre. Trött du eller? Nej. Okej. Får skramma nu då. Fy fan vad härligt. Nybrogatan för 65 till 67. Och nu har bara överkällen ner nu en kost. Nej.
Du, jag kollar knappen där nere. Sluta. And that's it.